Välkomna ska ni vara till den här pressinbjudan och tanken upplägget idag är att men först och främst heter jag Benny Larsson och jag är samordnare från kommunens kontor i det här projektet i Hotellstad. Och vi har ett övergripande kommunikationsansvarig Anna Wilhelmsson som har stått för inbjudan. Och vi är ju, det är så mycket som händer i det här och det är många aktörer inom kommunen. Både bolag och förvaltningar. Så vi tänkte att vi ställer upp med flera kunskaper här och berättar för er lite grann vad som händer. Vad som har hänt, den färdiga byggnationen, vad som det planeras för och vad byggs och vad vi när det gäller hyresgäster och så, vad som har hänt och vad som kommer att hända. Och vi tänker att var en får presentera några minuter och sen gör vi samlat frågestund därefter. Så att var en får komma lite till tals när det gäller sina kunskaper och ansvarsområden här. Och ni kommer att få en namnlista på vilka som har presenterat om ni vill göra fördjupade studier eller intervjuer framöver. För det är så mycket som händer och det kommer vara lite på övergripande idag. Men då kommer ni få en kontaktperson som ni kommer att kunna kontakta i efterhand om ni vill. Vi står till ert förfogande fram till 12 här idag. Och det, vi kommer var en, jag kommer att presentera vart efter. Var en presenterar sitt namn när man presenterar sitt ansvarsområde, vad man jobbar med idag och vad man kommer att jobba med framöver. Men jag skulle vilja inleda med att börja med att Slavik som har står för Hotellstaden. Det är alltså kommunfastighet som har utvecklingsuppdraget, ett ägardirektiv från kommunen, att stå för Hotellstadens utbyggnad. Och Slavik är en av kontaktpersonerna här och han tänker ta lite övergripande om den här platsen och lite vad som händer i området. Och då Slavik får du börja, tänkte jag, för några ord. Tack så mycket. Slavik Nischek heter jag, jobbar på Eskilstuna kommunfastigheter. Jag har en nyckelroll, en samordningsroll när det gäller en hel del verksamheter och aktiviteter här i Hotellstaden. Innan vi går in i de här detaljerna tänkte jag och var och en ska få säga sina delar och de saker som nu vi ska förmedla till er så tänkte jag ge er en liten mjuk övergång helt enkelt. Det har ju pågått en lång tid den här visionsarbetet kring Hotellstaden och redan på 1970-talet så övertog kommunen bland annat en hel del fastigheter. Och man successivt övergick från den industriella delen till kultur och idrott. 2000-talet så beslutade kommunfullmäktige att starta Hotellstaden för en ny vision och riktlinjer för projektet och projektets ekonomiska ramar helt enkelt. Visionen för Hotellstaden är att Hotellstaden ska bli ett levande stadsdel med huvudriktning mot kultur, idrott, fritid samt upplevelsenäringar och kunskapsföretag. Och nu adderar vi också till bostäder. Sedan 2005 så har vi haft en hel del etableringar. Det har ju liksom hänt mycket med nya verksamheter. Och man kan se så här, området som sådan så kan man se ungefär, vi har cirkus ungefär 1 miljon besökare om vi tar addera alla de här olika verksamheterna, vilka som besöker och så vidare. Som nämnas kan vi göra Hotell Science Park, vi har lokomotivet, vi har museerna här, vi har Folkhögskolan, Scenkonst Sörmland, Benningtonhallen, Arkoarkitekter med flera aktörer. Och vi får inte förglömma naturligtvis Hotellarenan och Stadsmuseet utav det här. Så nu, mamma, varför vi är stöd på den här platsen? Jo, vi vill ju hitta en nyckelplats för att förmedla och informera om Hotellstaden. Och vi tycker att vi har hittat en plats som heter just den här i Hotellarenan. Hotellarenan har också ett av de största besöksdelarna. Cirkus 500 000, om jag inte har helt fel, som besöker Hotellarenan per år. Så det är en ganska stort flöde. Och det är ju den platsen vi vill också förmedla. För den har också väldigt bra öppettider helt enkelt. Och rörelse över hela det. Så vad vi gör här, där ni ser framför er för den här. Det är att dels med information och texttavlor så kommer vi kunna ändra och förmedla. Vi har en historisk egentligen flöde från Hotellstadens historia. Fram till både bostäder och trafik och miljö. Det kommer förändras hela tiden. Vi har den här Hotellmodellen som vi tycker är en nyckeldel för att få en överblick utav det här. Och sen möjlighet som ni ser här också. Vi kommer att ha olika typer av
information med filmvisningar och så vidare. Det här är ett ypperligt tillfälle för just studiebesök, men också som destination Eskilstuna har ju historiska ska jag säga, vandringar. Och varför inte börja härifrån helt enkelt? Så det sista egentligen jag säger är att bra mötesplats i Munktellarenan för att följa Munktellstaden och stadsutveckling här i området. Tack Slavik. Då lämnar vi ordet till Torbjörn som är ansvarig för Munktellbadet som startades upp här under våren. Och Torbjörn, du får nämna lite grann om ditt hus. Kör det kort. Munktellbadet öppnade 28 maj. Vi har haft öppet i lite drygt 3 månader. På de här 3 första månaderna har vi faktiskt slagit vår besöksbudget. Vi ligger drygt 14% över besökarna som vi hade budgeterat. Så det är riktigt, riktigt roligt. Vi får otroligt mycket bra respons från våra kunder. Och lika så när det gäller personalen, alltså man märker det är liksom, man sträcker på sig. Det är roligt liksom att ha en ny anläggning som man är ordentligt stolt över också. Nu är det ju inte bara ett skal utan vi fyller det med verksamhet. Vi har mycket familjeaktiviteter, alltså det är ju familjebadet, motionssimning, det är simskolor har dragit igång både i vår regi och i klubbens regi, simklubben. Vi har vattenträningspass, vi har ju gymmet som har kommit igång, vi har den här stora relaxavdelningen, River Relax. Men sen också föreningslivet har ju en hel del och de har ju utökat sin verksamhet. Och det som är riktigt roligt är att de har ju ansökt och fått 2 stycken SM-tävlingar redan nästa år. Så i mars nästa år så blir det Masters-SM. Och i december nästa år så blir det Ungdoms-SM. Så 2 stycken SM-tävlingar på nationell nivå läggs då här i Eskilstuna. Så det är riktigt, riktigt roligt. Så det är bara att fortsätta att följa oss. Tack! Huset är färdigt, Munktellbadet är färdigt. Nu är det, pågår en ny arena som ni känner till och den byggs och ska vara klart här framåt april nästa år. Och det är en arena framför allt för bollsporter, men naturligtvis förbereds den även för konserter och för mässor. Men, och den är så att den följer budgeten och den följer tidplanen. Så att, men vi har inte någon invigningsdatum klart ännu, men det kommer vi att återkomma till framöver. Vi kommer också återkomma till ett beslut här framöver. Vad ska den här arenan heta? Precis som vi gjorde med Munktellbadet så kommer det vara många olika synpunkter. Och det är vi väldigt tacksamma för att få in idéer på. Vad ska den här nya arenan heta? Det är någonting som vi håller på att jobba med just nu och kommer att fortsätta ett tag framöver. Vi kommer att gå in lite på innehållet lite tydligare i arenan framöver. Men då släpper vi ordet till det är Mattias. Ja, det är det redan nu. Innehållet i arenan. Ja, Mattias Albers heter jag då. Ansvarig chef på arenor och föreningsstöd. Jag ansvarar då för kommunens alla idrottsanläggningar, friluftsområden, men även scenerna på kultursidan ingår i mitt ansvarsområde. Och också uthyrningen av våra lokaler som ligger här nere. Jag tänker även nämna någonting kort om Munktellarenan, för den hänger liksom ihop i hela det här projektet som nu sker med från att sporthallen så att säga nu kommer att rivas till den förflyttningen vi just nu gör då. Så att här inne har ju också hänt väldigt, väldigt mycket i samband med det här. De källarföreningarna som vi brukar benämna det med i sporthallen har ju bereds utrymme här inne, så har förtätat verksamheten här inne och byggt om och gjort om. På övre plan så har vi nu 3 lokaler med ytterligare en övre våning i en av hallarna för kampsport exempelvis. Och det är verkligen spännande och kul att följa det här och se hur föreningarna nu kommer kunna se nya möjligheter här inne också att samverka och sånt kanske. En annan del är den här glasväggen som ni ser bakom oss här som precis har kommit upp och blivit färdig, som också bidrar till ökad säkerhet, bättre flexibilitet här inne, vi kan göra fler saker. Så att det är jättekul och jättespännande. Besökssiffrorna har varit i det här att du nämner under det här året, så är nog siffran lite lägre på grund av ombyggnationen, men vi ser fram emot att ha ökade besökssiffror framåt. Nya arenan då.
en fantastisk möjlighet självklart för föreningslivet, men även för allmänhet och andra aktörer att bedriva olika verksamheter. Men främst som sagt så kommer den vara för det lokala föreningslivet och skolan, vill jag tillägga. Det är mycket åsikter och spekulationer kring vad och hur och vem och när. Men det vi ser idag utifrån den samlade bilden, det är att det kommer vara fullbelagt i stort sett. Dagtid så kommer skolorna fylla den här hallen. Och även så finns det ju elitverksamhet som också tränar dagtid. Det kommer ju vara 4 stycken fullstora hallar med A-hallen då, som man kan dela så den blir 2. Så totalt 4 blir det då. Det finns på eskilstuna.se en väldigt bra dokumentation kring arenan som man kan läsa för den som vill se mer detaljfrågor kring projektet överlag. Som sagt, det kommer också vara möjligt då för konserter, mässor och andra evenemang i arenan. Kvällstid kommer föreningslivet fylla den här förstås med träningar och helger så är det matcher. Och det är ju, vi har A-hallen då som vi säger, den stora hallen med stor publikkapacitet, omkring 3800. Det går att göra lite olika sittningar beroende på vilka läktare man behöver använda. Sen har vi då så att säga B-hallen som är trägolv för basket och speciellt anpassad för handikappverksamhet och kunna köra rullstolar bland annat på det golvet. Sen har vi den tredje hallen då som är mer en enkel gymnastiksal kan man säga, men ändå med fullstora mått. Så ja, jag ser fram emot när det här kommer att stå färdigt så att vi får sätta igång med verksamheten där. Det ska bli riktigt kul. Tack. Då har vi ett färdigt hus och ett pågående hus, och då är det planeras för än mer. Och det planeras framförallt för bostäder och den ytan som är intill arenan där. Och då är det Magdalena som informerar om planeringen för de där bostäderna. Och sen kommer det presenteras lite grann från kommunfastighet, Janne, om själva byggnationen, hur det kommer i tidplaner och lite så. Så Magdalena, lite information kring planprocessen och för nya bostäder. Ja, Janne och Erik och Olof kom fram här, för det är, vi är fler än när det handlar om att bygga vidare på och utveckla staden Eskilstuna till något ännu bättre än vad vi redan vet att vi har, så att fler vet hur himla bra och fint vi har i Eskilstuna. Munktellstaden, Svärvik berättade att det finns historia bakåt. Det finns också en historia kring den faktiskt ganska långa planering som har föregått innan vi nu ser då de riktiga byggnaderna på plats. Och jag heter som sagt Magdalena Lindfeldt, har varit en person som har varit med i den här resan tillsammans med många, många andra med mig på kommunen för att förverkliga att vi har bostäder så småningom här på plats. Vad vi har och vad vi har diskuterat och vad vi har planerat kring under en lång period, det handlar ju om att göra mer av det som är bra i Eskilstuna. Att göra mer för alla Eskilstuna-bor utav det som vi är stolta över i Eskilstuna. Att förtydliga den stolthet också som vi känner över det industri- och kulturarv vi också har här i Eskilstuna, som är faktiskt utav riksintresse. Ett intresse som vi kanske inte alltid själva ser när vi är hemmablinda, som man lätt blir. Och Munktellstaden är ju en sånt hjärta i staden där vi har en industrihistoria, där vi har förvaltat de här byggnaderna till nya användningar. Vi öppnar upp och får målpunkter i staden för människor att ha en anledning också att söka sig hit. Att i bästa fall också känna att ja, men det här är en miljö som är min del utav Eskilstuna. Och med de närmaste bostadsprojekt, och förutom att vi också har gjort vissa kompletteringar i närtid då som kommer, så har vi också nu då nästa steg utav Munktellstaden, och bland annat då Nithammaren som är den stora palett som ligger här borta som omfattar ungefär 400 bostäder. Och det är en gräns emellan det nya som också kommer med den långsiktiga utvecklingen som pågår också utav västra stadsdelen som vi kallar det då, som är då industriområdet både söder och norr om ån. Och i den så ingår då flera bitar, och det handlar bland annat om då att den här bebyggelsen har en förankring mot Munktell men också mot det nya. Att vi öppnar upp och fortsätter med den promenadstråk som då finns ut med ån, det vi kallar åstråket, som är ett vardagsrum för alla Eskilstuna-bor att slå sig ner, att trivas, att få tillgång till vårt vackra årum.
att också kunna röra sig i det här fallet så småningom också mellan norra och södra ån på ett nytt sätt när vi väl har den nya bron invigd. Så att det är den stora bilden, och där finns det då flera pusselbitar som kommer att läggas kring ny bebyggelse norr om ån, där vi också har kvarteret Nätet med 1000 bostäder lite drygt. Vi får se var det slutar, för det beror ju på självklart lägenhetsstorlekar och sammansättningar och så vidare. Och sen även på södra sidan här så är det bostadsplanering på gång, och där det också är ett flertal hundra lägenheter som kommer. Och det är nya skolor som diskuteras, det är nya verksamheter för äldreboende och så vidare som kommer i samband med att staden växer. Jag lämnar det där, så lämnar jag ordet för dem. Okay. Delarna som jag... Jan Helgesson, kommunfastigheter. Om man backar lite grann på det Magdalena sa. Vi har ju redan byggt 24 lägenheter i Munktellområdet i Nithammaren. Lite kort pekpinne, men där. Som flyttade in i januari i år. Sedan tvärs över gatan där så planerar vi ett projekt med 86 studentlägenheter. Vi håller på, handlar upp sanering där av den tomten, och det är tänkt att det här ska starta nästa sommar. Och inflyttning när studenterna kommer, alltså börja på högskolan höstterminen 2018. Nätet sa Magdalena något om, ja, det är ungefär 1000 lägenheter. Jag kan berätta att vi kommunfastigheter har förvärvat en tomt där och kommer att starta ett projekt med 97 lägenheter. Första spadtaget där beräknas till julveckan. Måndag den 19 december. Då får ni komma. Sen i Nithammaren 8, där som ligger mellan arenan och ån, om man säger, där är det ungefär 400 lägenheter. I etapp 1, som är närmast hitåt, ja, bra. Ja. Där är det tänkt att kommunfastigheter ska bygga en del, och sen är det två andra byggherrar som ska bygga bostadsrätter. Det är Riksbyggen och det är Reinhold Gustafsson. Och då är den processen pågår. Vi håller på och projekterar och så vidare. De befintliga husen som stod där, ett par industrihus är rivna, och sedan ska marken saneras och det ska byggas gator och ledningar och den biten. Men vi räknar med att byggstart där är om ett år i princip, hösten 17. Och sen så är det ytterligare två etapper, ja, som ligger något år senare. Ja, var ungefär vad jag tänkte säga. Erik, ska du säga någonting? Det är inte bara byggnader, utan det är oerhört mycket ytor runt de här byggnaderna. Erik, ska du berätta lite grann från stadsbyggnadsförvaltningen vad som pågår där och vad det planeras? Absolut. Jag heter Erik Pahlbäck och jobbar på projektavdelningen på stadsbyggnadsförvaltningen. Och jag ansvarar väl för utbyggnaden av allmänna platsmarken här i Munktell. Så att jag har fått fördelen att ha hand om alla de här jobben som man kan säga ligger mellan husen då. Och för tillfället nu så har vi 4 entreprenader på gång här nere mellan de här husen, och i år 2016 så kommer vi att avsluta 3 av de jobben, och det är ju då nya cykelbron här som kommer att bli färdig, ytan nedanför badhuset, strandpromenaden här, kajen kommer att bli färdig, och Promskjulstorget och entrén till nya badhuset. Och sen 2017 då så kommer vi att starta en ytterligare entreprenad, och det är att bygga gatorna här åt etapp 1 här för Nithammaren 8. Och sen kommer vi att färdigställa Holger Lindmarks plats emellan här. John Angeleus gata, Arenatorget ska vara klart i invigningen av nya arenan. Och sen kommer vi att bygga klart nya Verkstadsgatan där. Så att det är trångt här nere och pågår väldigt mycket, men vi tror att det kommer bli jättebra när det är klart här. Ja, tack. Tack Erik. En fråga som alltid är en sån här förtätningsprojekt. Hur tar man sig hit och var ska man placera sin cykelbil eller lite så? Och då finns det studier på det.
utredningar, och jag tänkte mig att Olof skulle berätta lite grann hur vi tänker oss med tillgänglighetsfrågorna kring det här området. För det är ingen tvekan om att det kan bli ett antal utmaningar beroende på, vi vill ju, ni hörde ju publiksiffrorna och besökare, vi vill ju att det ska vara mycket folk här, men då måste man då också kunna parkera och lite annat. Så det är lite beskrivningar där, hur vi tänker. Ja, precis. Då får jag ta det här sista passet. Olof Åslund, jag jobbar på trafikavdelningen med hållbart resande och till viss del lite parkering och så i Munktellstaden. Det första är ju såklart liksom, ta sig dit på andra sätt. Vi kör ju kampanjer nu för att folk ska hitta sätt att ta sig dit. Vi har erbjudit till de som jobbar i Munktellstaden eller är aktiva här att få prova elcykel gratis under 3 veckor om de ställer bilen, eller få ett busskort och pröva det en månad. Så vi har ett antal sådana testpiloter som kör nu. Vi kommer köra flera sådana grejer. Sen har vi också, man kan ju säga så här, vi gjorde ett test faktiskt där vi kollade, där vi åkte till Munktellstaden med bil och cykel från olika platser i stan här och såg hur det låg till, vad gick snabbast. Och då såg vi elcykeln tror jag gick 8-9 minuter ungefär. Då började vi i Brottstad och Fröslunda, och cykeln tog 10-12 minuter, och sen tog bilen då någonstans 15-16 minuter. Och då åkte vi inte när det var liksom som mest trångt i stan, utan det var lite efter 5 där de värsta kören har lagt sig. Så det visar ju någonstans att 3-5 kilometer, då är cykeln extremt konkurrenskraftig om man ska till Munktellarenan. Så det är ju ett tips för de som tycker det är trångt. Vi kommer också i samband med stora konserter och handbollsmatcher och så här, planerar vi för evenemangsbussar som kommer ta folk från olika punkter i staden utifrån kanske Borsökna och Torshälla och så. Kör direkt till arenan, släpper av och sen kan man hoppa på och åka hem direkt efteråt. Så väldigt smidigt, och behöver inte tänka på vart man ska göra av bilen. Så det finns det ekonomi för att sätta in direkt nästa år när arenan startar. Vi kommer också öka busstrafiken till området på kvällar och helger från och med nästa år. Så att man kan bada lite senare och ändå ta sig hem smidigt. Men sen är det klart, vissa bor långt ut. Vi har gäster från andra kommuner som kan ha svårt att ta sig hit med andra färdmedel. Och mitt bästa tips till dem, det skulle jag säga, om du vill vara garanterat att få en plats enkelt och snabbt, parkera kring Trafikverket. Parkera vid Rothusvägen och så. Där finns det alltid lediga platser, och det är faktiskt bara en väldigt vacker promenad via Eriks nya bro som man pratar om, eller via Faktoriholmarna. Kanske tar 5 minuter att gå. Så det är väl ett väldigt stort tips vart man ska parkera. Sen vardagstid, en vanlig vardag när man ska hit, så är det fortfarande så att det finns hyfsat med plats på Munktellparkering. Det är väldigt sällan det är helt fullt där om det inte är ett stort evenemang. Sen byggs det lite nya parkeringar norr om arenan. Ja, vad ska man säga. I det här området byggs det lite. Och sen finns det ju planer för ett nytt parkeringshus i anslutning till arenan. Vi håller på att titta på, ta fram programhandling och räkna på lite hyres- och intäktskalkyl för hur det här ska gå ihop. Det är stadsbyggnad och kommunfastigheter som tittar på det gemensamt och ska lägga fram till politiken här inom kort. Vi vill väl inte säga för mycket innan politiken har fått säga sitt. Där vi tittar ganska mycket på är väl att vi ska gräva ner det kanske, så det är inte säkert att det blir en byggnad uppe på, utan att det kanske blir snarare en nedgrävning. Men vi får väl se, det är inte alls hugget i sten på något vis än. Så det var, ja, det var ungefär det. Och Mattias, du drog ju mycket vad som har hänt här i Munktellarenan, var väl bland det första. Det är ju kärnan i det här, och det har ju funnits här i flera år, och det är ju många föreningar som har kommit hit från sporthallen som ska tas bort. Mattias, det sa ju du en del kring alla händelser här, och det är sånt som inte syns utåt direkt, men det är otroliga ombyggnationer som har skett både på det här planet och här på andra våningen och i källaren. Alltså vi har ju förtäta även inne i byggnader. Det är något som man ska vara tydlig med, för att det är ju väldigt positivt. Och är det någon som vill lägga till någonting till som man glömde, så är det fritt fram nu. Annars är det så att då tackar vi för oss, och det är fritt att ställa frågor, och antingen i grupp här eller också om ni vill intervjua någon extra som ni tycker att det här vill vi skriva om och positivt. Vi har berättat mycket positivt här, och jag hoppas att vi
får positiva signaler. Det är oerhört intressant område. Omvandlas hela tiden under många år och kommer att göra framöver också. Då tackar vi för oss. Ja, jag står här med de två som handlar om bostäderna som blir här i Munktellstaden. Vad heter du? Jag heter Magdalena Lindfeldt och jag jobbar som planeringsarkitekt på Stadsbyggnadsförvaltningen och har alltså jobbat med den detaljplan som det då formellt heter som sen ligger till grund för att det blir bostäder på plats här som KFAS i det här fallet då, bland annat kommer att bygga. Jan Helgesson, jag jobbar som projektchef på kommunfastigheter. Ja, det man funderar på är hur höga kommer de här husen att bli? Det är en sån här fråga som jag har diskuterat och som vi har haft med i det här planarbetet. Och vi har då att förhålla oss till Munktellstaden och staden i övrigt i och med att det finns en begränsning kan man väl säga i var och hur mycket man kan sticka upp. Så att vi har kommit fram till i det här läget att vi håller oss till ungefär den våningshöjd som Munktellstaden i övrigt har. Och det innebär för den här delen att det är möjligt att bygga allt ifrån 3 våningar upp till längst bort mot Nordvallsgatan som är borta från arenan 6 våningar. Och i förhållande till arenataket kan man väl säga så är det ju lägre. För arenans tak kommer ju att sticka upp som lite mer liksom, riktmärke i staden. Okay. Det möjliggörs alltså från 3 till i bortre änden mot Nordvallsgatan 6 våningar. Okay. Vilken färg kommer husen ha? Ja. Ska jag köra? Alltså huvudsakligen det fasadmaterial man kommer att ha är ju tegel. Och då är det ju sagt att det ska vara från rött till brunt tegel alltså. Sen kan det ju finns vid vissa inslag på andra material också, men det är huvudsakligen tegel som är det huvudsakliga. Och det får inte vara gult tegel för det passar inte in i det här industrihistoriska sammanhanget. Nej. Grått, så man måste grått till svart, ja. Och så vidare. Så. Men, och det är också det att vi vill här, det här är en del av Munktellstaden som vi säger, och vi vill ha en anknytning till de miljöerna runt omkring, och här har vi ju en väldigt karaktäristisk tegelarkitektur med en befintlig struktur, och den vill vi förhålla oss till, så därför så har vi då i de här resonemangen sagt att tegel är väl en utav huvudbärarna i fasad, och tegel har många fördelar, det åldras vackert, det är ur hållbart perspektiv ett bra material, det finns många fördelar med tegel. Ja, precis. Det passar ju verkligen in. Men hur stora kommer lägenheterna att bli? Alltså det kommer ju att bli varierande storlek på lägenheterna. Och nu är vi ju, som jag sa innan, flera byggherrar som ska bygga det här. Och jag kan tänka mig att den genomsnittliga bostadsrättslägenheten kommer att vara något större än den genomsnittliga hyreslägenheten som vi kommer att bygga. Men det kommer alltså att bli allt ifrån 1 till 4. Jag vet inte om det är någon som blir någon 5, men det kommer ju att bli. Men jag skulle gissa att det kommer att bli flest 2 och 3. Ja, det är ju det som saknas i Eskilstuna faktiskt. Jättehärligt. Och när skulle det här stå klart? Alltså klart. Vi räknar ju med att börja bygga den första etappen av bostäderna i hösten 2017. Och då betyder det att vi säger att den första inflyttningen bedömer jag att det är årsskiftet någon gång 18-19. Det tar ungefär 1,5 år att bygga det här. Någon gång där, våren 19. Du pratade också här i ditt tal om att man måste sanera när man har rivit byggnader. Vad är det man sanerar ifrån? Ja, det är egentligen inte från att man har rivit byggnaderna, utan det är från den industrin som är bedriven här, man har bedrivit i området under flera hundra år, eller par hundra år. Det är därifrån man måste sanera. Så det är ett stort jobb som ska göras innan man börjar bygga gator och grundläggning och så vidare. Sånt här som vi vanligt folk inte ser med andra ord. Ja, absolut, men kostar mycket pengar. Men det är viktigt att det är ren miljö och det här innan man börjar bygga. Ja, det är ju krav på det här, innan man börjar bygga bostäderna. Ja, vi får hoppas att det inte blir allt för mycket stopp för er när ni sanerar också då.
Ja, alltså man har ju sanerat på många andra ställen i Sverige och det är ju sanerat här i Eskilstuna också, så man vet ju hur man gör. Och det är ju, man tar hand om det här på olika vis beroende på vad det är för någonting som man har hittat, och det har gjort en inventering i det, så att det är ingen nervös för. Mm. Vad härligt. Lycka till med bygget. Mm. Tack, tack. Vad har det blivit för resultat för badhuset nu när det har öppnat? Ja, vi är ju ganska nyöppnade. 28 maj hade vi våran premiär, så vi har haft lite drygt 3 månader. Det vi kan se är att vi har ju faktiskt slagit våra besökssiffror. Vi ligger lite drygt 14% över de besöksförväntningar som vi hade. Och kommentarerna vi får ifrån våra badande, det är övervägande positivt. Just att det är ett flexibelt hus. Både det man gör där inne, men även omklädningsutrymmen och sånt. Det är väldigt mycket tänkt på tillgänglighet och så vidare. Och sen har vi föreningslivet där som också har fått en mycket större bassäng och många fler banor. Så de bedriver sin verksamhet i större skala idag än vad de gjorde tidigare. Ja, härligt. Hur många får det plats i nya badhuset? Ja, den är ju dimensionerad. Det vi har budgeterat med, om man ska ha ett helt år, då är det 220 000 besökare. Och sen så har ju föreningslivet ungefär någonstans mellan 40-50 000 tränande då besök inne på ett år. Och sen så har vi ju lite annan verksamhet. Vi har ju skolorna också. Alla årskurs 3-elever i Eskilstuna får ju sin simundervisning i det här badhuset också. Så det är många. Oj, hur många anställda är det på badhuset? Vi är 18 stycken fast anställda eller civilanställda, och sen så har vi några timanställda också. Vi har ju öppet, det kan tyckas ganska mycket, men man får tänka på att vi är öppet 7 dagar i veckan. Och vi har öppet, i och med nya Munktellbadet, så kommer vi ha öppet alla dagar per år. Det kan ju hända att det är stängt för någon SM-tävling eller någonting sånt här, men i princip ska vi ha öppet alla dagar. Och 3 dagar i veckan så har vi öppet redan från klockan 6 på morgonen. Då går det åt personal. Du sa att ni hade SM-tävlingar på gång. Är det några speciella som är spikade? Ja, det är det. Och det är Eskilstuna simklubb som har ansökt om dem och fått dem utav Svenska simförbundet. Och då är det den första SM-tävlingen som kommer. Det är Masters-SM i mars 2017. Och sen i slutet av nästa år, då i december, så är det Ungdoms-SM som kommer att hållas här i Eskilstuna. Ja, vi har ju hört väldigt mycket positivt om badhuset, att det är glada färger och trevlig miljö och härliga pooler och så. Mm. Men en sak jag undrar bara, det här halkan de säger, är det någonting som ni har gjort något åt, eller är det någonting som är bara fåtal gånger? Ja, det är inte så att man kan sanda in i badhuset. Vi upplever ju golven också lite hala. Det pågår en utredning som ska vara klar om 14 dagar. Där man tittar på att man konstaterar att det är rätt plattor som är lagda och sånt. Och det ska det vara. Men som sagt, vi upplever också golven lite halare. Skulle det vara så att man gör då de bedömningarna att det här måste man åtgärda, då är det ju inte så att man behöver knacka upp alla plattorna, utan man kan behandla de här plattorna, och då blir det ju en fråga om det. Tills vidare så har vi gjort så nu, som en direkt åtgärd, så har vi lagt ut mattor på gångstråken så att folk ska känna sig trygga när de är där och går. Ja, det är ju jättebra. Vad härligt att ni är så lyhörda. Ja, vi försöker. Det är ju ändå, vi är ju till för kunderna. Vi har ett väldigt fint hus, men det ska användas också. Och de som kommer till oss, de ska vara trygga och de ska vara nöjda. Jag såg på vägen hit att de håller på att bygga någonting utanför badet. Är det någon överraskning på gång, eller? Ja, det är ju så att stadsbyggnadsförvaltningen ansvarar ju för områdena som är utanför byggnaderna här i Munktellstaden. Och Promskjulstorget, som torget heter framför oss, och Åpromenaden som går ut efter ån, tillsammans med den nya bron längre bort, den kommer att invigas här i slutet på oktober. Och vad jag kan se redan nu uppifrån våra fönster, så det kommer bli riktigt, riktigt fint och vackert. Så att jag tror att Eskilsborna kommer att hitta ett nytt smultronställe här i stan.
Vad härligt. Tack så jättemycket. Ja, tack.